Nu ska vi avsluta med en sång. Men om ni har... Nej, men EG, vad tycker ni om det? Ja, men det här skrämmer mig lite grann. Det finns mycket, dels... En sak som är verkligen skrämmande är det här med... Ja, svensk medellivslängd är ju väldigt hög. Måste säga internationellt sett. Vi har en hemskt hög medellivslängd. Ja, men allting kan anpassas. Hur fast det värmer sig åt? Det är ju bara slå ihjäl folk. Ja. Och sen en annan sak, det tycker jag det här med, då ska allting kunna anpassas och bli internationellt. Tänk om det blir de här franska toalettnormen som blir gällande. De har ju inte, de sitter ju inte när de gör det. De står på huken som två plattor på golvet och så står de så här. Men tänk om man ska börja stå och läsa pinnetidningen en halvtimme varje morgon. Så det blir ett helvete. Nej, men toaletten utav, en gubbe hemma, Victor, han var utomlands, var till England och hade sån fotbollsfantast. Och så var han, skulle se Queen's Park Rangers. Och så var han till London och spelade där. Och så, han blev kvar, vet du, 4 dagar instängd på en toalett. Men så här, var inte någon svårt, han kunde ju inte språket. Men så här, var inte någon svårt, han skulle dit, så, för det stod in överallt. Men jävlar, när du skulle ifrån, det stod out. Jävla på varenda skit, var det out. Så vi har då funderat på att inte anpassa oss till EG och inte gå med heller. Och snusa bara på jävelskap. Det blir som en revolt att lägga in en snus. Vi ska sluta med en sång som handlar om regeringens politik under andra världskriget. Då var den ungefär lika vankelmodig som den är nu inför EG. Och då var det så att en gubbe hemma, Evert, han, de fick ju inte göra någonting mot tyskarna när de for inom Sverige med tåg. Och en gubbe hemma, Evert, han kom fram då, han berättade att han hade faktiskt varit med och bekämpa tyskarna aktivt i Abisko. Ja, i Abisko. Ja, var ju beväg runt i. Nej, men det var ju så att de här tågen, de stannade ju till där uppe i Abisko då. Och de låg ju där ett gäng då. Och på morgonen sen efter de kopplade av vagnarna där, så på morgonen kom tyskarna från Narvik och hämtade dem där, så. Men då kom de på ett litet sätt att ställa till trasset för tyskarna. Ja, det var program. Det är en liten refräng på låten här också. Ja, just det. Den är väldigt kort. Det var inte så meningen egentligen. Nej, det var inte alls tänkt så. Vi ska sjunga nej. Sjunga, vi ska skrika. Skrika nej. Sjunga. Om det vill. Ja, om det vill. Alltså. Jag knackar så på den här, kan vi säga. Nej. Nej. Precis så där, ja. Fast betydligt mer entusiast. Nej. Värna oss, slå vakt om vår svenska neutralitet.
För inte bry oss om de järnvägsvagnarna som kom och gick till tyskarna i Norrvik med sin frack. Gud varse, nu tror vi alltid lite snodiga arbet. Det är gärna öl och brännvin om du vill väga mig så. Whisky kan jag också tvinga dig, nej, nej, nej. Men kommer du med konjak kommer jag att tanka. Nej, konjak kan det vara inte med. Men så en natt så slog vi till, det var någon gång i början av april. Jag hade hört berättas ryktesvis att i en vagn förutom mat fanns fyra stora konjaksfat. Varför vagnen var plomberad med sigill, gud varse, bredvid hinder för en kunnig expertis. Det är gärna öl och brännvin om du vill fläga vejsan. Whisky kan jag också tvinga ner, nej, nej, nej. Men kommer du med konjak kommer jag att tacka. Nej, konjak kan det vara inte mer. Men jag använder porr och stål för vi är skett mot mörkret mot vårt mål för att bedriva motsåns politik. Vagnens golv var utav trä, där under masar jag på knä. Och det har borrat kanske 8-9 hål, gud varse. Om jag rätt om ni ska tro det blev panik. Det sprutas sönder en fontän och där står jag på mina bara knän. Och svalde undan jädrar mig mitt själ. Säkert 20-30 klunkar, men som allra häntat dunkar. Vinkar, bunkar, tog och snart gick det i knän, gud varse. Att av en sko var tömd på varje kär. Jag är en öl och brännvin om du vill fläga mig så. Whisky kan jag också tvinga dig, nej, nej, nej. Men kommer du med konjak kommer jag att tacka. Nej, konjak kan det vara inte med. Vi söp i 14 dagars tid och kopparslagarna som sen tog vid och trotsade varenda smärtas gräns. Den utverken fick vi ta som vår regering skulle ha. Men det var värt vartenda offer i vår strid, gud bevars. Och bara tysken fick en jävels vapsgräns, yeah!